Jag står här med Petter Norsa som är nykorad svensk mästare i stadioncross. Och vi får väl be och gratulera till att börja med. Jag får tacka så mycket. Hur tycker du att du har varit här på tävlingen? Du har varit i Örebro på SM-veckan här och vi har byggt upp en ganska så spektakulär bana inne på travet. Den här banan var ju superbra idag. Helt suveränt. Vi har ju alla varit nervösa över det här att ska det bli någon Örebro eller inte och ställas in eller ej. Men till slut lyckades de dra ihop en fin bana här. Det gick ju inte helt smärtfritt det här. Kan du ta oss ifrån början? Träningen kändes superbra faktiskt. Fått till fjädringen på maskin helt okej. Och gick väl in i kvalen med en bra känsla och hoppades att ja, nu tar jag det här. Men rackla. Alla tre kval. Vi körde ju efter varann så vi hann inte justera något mycket. Jag tänkte jag kör väl på. Det är ju en själv som gör något fel. Och vilket det var också. Jag var ju på tok för seg på lyset. Då. Men körningen kändes bra. USA-tiden har väl gjort sig påmind också. Man kan passera lite mer folk när det är så tätt. Och samtidigt börja lita mer på maskinen också. Och våga gasa på i snösprut. Men smärtfritt gick inte. Och in i finalen gjorde vi lite justeringar på maskinen. Och jag taggade till lite mer. Och banan var väl lite slätare också. Så det var väl lättare på ett sätt att hitta spårvalen direkt. Och så där. Men överlag är jag jäkligt nöjd med att säga. Den är ju inte bred den här banan. Hur lyckas man köra om? Bredden är väl inget. Nej, det är svårt. Man får buffla sig om. Och helst när de pistar före varje kvalomgång blev ju... Vallarna var ju i princip ingenting. Så man fick vara lite tuff och även smart. Man måste ju tänka smart också. Snirkla sig in kanske på någon insida eller tillämpa när de ska passera någon att man kanske kan dra nytta av det och passera bägge två. Så man får vara både smart och lite brutal. Du är van lite du tycker om lite mer gropigare banor så här också, men hur ställer man om ändå och går in och vinner på en sån här bana? Egentligen hoppades jag att det skulle vara slätt nu med Artiken, för jag känner själv att förberedelserna har väl inte varit de bästa, men jag funkar så bra under hela dagen även när det var gropigt, så gropigt som det kan bli idag, så jag hoppades väl nästan att de skulle behålla lite grann av det, men det var slätt och fint och jag fick fria spår, ingen snösprut eller något, så det var en ganska lätt resa när jag väl tog mig förbi startkurvan. Och slutligen, vem vill du tacka? Först och främst min flickvän och i det fallet Jocke Holmberg som kom hit och meckade åt mig, men mina föräldrar är utomlands, jag måste tacka dem också, allihop, Articat, Mellanströms, Hömans, alla mina sponsorer. Återigen, grattis! Tack!